Jag vet inte, det känns lite högtidligt att alla ni är här och att jag ska berätta om detta. För att det är, jag har faktiskt inte gjort det tidigare. Men jag satt här timmar, alltså timmar kunde jag sitta här och låtsas bli intervjuad. Ja, jag vet inte varför, det kanske handlade om att jag hade någonting att säga. Eller också så längtade jag efter uppmärksamhet, jag vet inte. Det är väl inget fel med verkan heller, men... Ja, i timmar kunde jag sitta här och prata högt för mig själv och sjunga och låtsas att jag var med i talkshows med Jay Leno och sånt där. Drömmen om att bli hörd, jag tror att det var kanske lite det som var egentligen... Jag vet inte om jag visste om jag hade någon talang egentligen, men jag tror att det för mig när jag var liten så handlade det väl mycket om att få mitt sagt typ, eller någonting. Och så blev det ju musiken då och textförfattandet som var kanalen för det. Men jag tror att jag längtade efter att få bli hörd, typ. Miriam phoned me up and asked me if I could put some money over to her account. She was going up to north of Sweden to do some project. She wanted me to pay for her train fare up and back. I didn't really think much of it, you know. And I just thought it's just one way of getting away. I'll let her go up, let her have a nice weekend or a few days up there. Victor hade ett skolprojekt helt enkelt. Och så behövde han ha någon som han tyckte var duktig på att sjunga liksom. Kanske inte var superseriöst, men man skulle liksom ta fram ett artistprojekt av något slag. Och egentligen då så kom jag på att Miriam är jävligt grym. Ja, men så jag hörde av mig till henne och frågade om hon ville komma upp. Och så började vi experimentera lite i studion. Och då visade det sig att hon hade en liten bok med dikter. Eller hon skrev bara ner saker som hon tänkte på och kände. Och... När jag såg dem så tänkte jag att det här måste ju gå att översätta in till popmusik. Och det visade sig att det funkade galant. När vi hade skrivit låtarna för skolprojektet, då tyckte han att det blev så pass bra så att han kände att fan, vi kan väl försöka satsa på det här. Och så gjorde vi det. I'll never forget this. She said, do you want to listen to what I've done? Are you joking, Miriam? Is this you? I knew this was serious. I knew this is bang. She's got it. You know, this is unbelievable. And from there it went up, forward.